Simon, ska du dissa Boy Station eller? Ska inte du testa då? Nej. Jo, kom igen då, fan. Varför drar du inte bara dit själv? Varför skulle jag? För att bli fräsch kanske? Vadå, man blir en ny till lök efter idioten. Nej, okej. Okay. Men istället för att tänka på vad andra ska göra eller inte, kanske du kan bara tänka på vad du själv gör. Och att ni försöker filma när någon annan duschar eller byter om, det är ju bara rent av vidrigt. Jag? Skämtar du? Det var fan inte jag. Tack. Ta vadå? Ja, men för att orka med dem. Alltså, varför är det så här varje gång efter gympan? Det stinker svett. Särskilt från dem. Mm. Alltså, duschar de inte, eller? Vad fan, tror du att du ska använda den här skabbduschen, eller? Alltså, man kan ju tvätta sig i handfatet. Ja, eller hur? Ni behöver i alla fall inte vänta aslänge på toan som det är för oss. Alltså, varför bryr ni ens? Alltså, jag kan ju bara duscha när jag kommer hem till. Alltså, tro mig. Jag försökte övertala dem, men det är omöjligt. Mm, jag fattar. Egentligen är det så sjukt. Skolan borde göra något åt det.